Hej och hjärtligt välkomna till Inderes TV. Idag ska vi tala Kone och med mig här har jag Kones analytiker Erkki Vesala. Välkommen. Tack Isak, hej. Kone, vad gör de? De tillverkar och marknadsför hissar och rulltrappor och automatdörrar. Men de har ju inte avslöjat hur deras omsättning delas mellan de här tre businessområden. Men med den allmänna uppfattningen är att hissar är kanske mer än 90% av det utrustningsförsäljningen de har. Alltså det är rulltrapporna och automatdörrar, det är ju, har inte någon större betydelse. Mm. Och sen har man mycket serviceavtal kring det här också. Det stämmer också. Det är cirka hälften av Kones omsättning, det är service. Mm. Och man underhåller hissar och sen moderniserar dem. Alltså det finns två businessområden där också. Mm. Sen finns det ännu en sån här digitala tjänster. Vad är den, hur stor är den andelen? Det är ju frågan om att hissar har någon slags uppkoppling till Kones applikation där de kan både övervaka hissar och alltså, liksom, förebygga alla slags fel eller problem man kan ha i hissar. Men så kan man också ha intelligenta tjänster där man kunde mäta och optimisera personflöden och lägga till alla slags smarta tjänster som du brukar säga. Bara att liksom, utveckla den där användarupplevelsen och så vidare. Mm. Och det här är framtiden? Det är redan nu, men det är alla stora hissföretag, vi pratar om Kone, vi pratar om Otis, vi pratar om Schindler. De har ju sina egna applikationer, smarta applikationer, och det är ju ganska svårt att säga hur stora skillnader det finns däremellan. Jag tycker att alla är ganska likartade. Liknande tjänstepaket. Ja, det stämmer. Ja. No, Kone har ju en geografisk närvaro i hela världen. 60 000 anställda över 550 000 kunder. Men 35% av omsättningen kommer från Kina. Och Kina är ju nu en het potatis. Det är fastighetskris, det är likviditetskris. Berätta, hur påverkar det här Kone? När vi pratar om Kina måste komma ihåg att från 2010 till 2019 är det Kinas hissmarknad. Det växte 10% per år. Men nu under det senaste åren har den tillväxten avstannat där helt och hållet. Och av Kones omsättning i Kina cirka 70% kommer från bostadsbyggande. Alltså vad som händer i Kinas bostadsbyggande är mycket, mycket viktigt för Kone. Och också Kones marginaler i Kina, alltså lönsamheten där har varit betydligt bättre än vad koncernen har haft i medeltal. Alltså vad som händer i Kina, det återspeglas ganska, ganska kraftigt i Kones koncernens siffror och lönsamhet. Och nu ser man ju väldigt drastiskt sjunkande siffror på nybyggen bland bostadsutvecklarna i Kina. Ja, det, om man tittar bara på det första kvartalet 2022, alltså till exempel det bostadsbyggande, det kommer ner mellan 15-20% jämfört med 2021. Mm, mm. Så det påverkar marginalerna för hela koncernen, men att samtidigt, Kone har ju verksamhet på andra ställen också, ska inte hissar servas och byggas om och byggas nytt på andra ställen i världen ändå. Det är ju en genialisk businessmodell på det sättet. Det stämmer. Och det finns cirka 19 miljoner hissar i världen i bruk. Och
hur gamla de där hissarna är i medeltal, det är svårt att säga, men av de här 19 miljoner, det är 78 miljoner är i Kina. Mm. Och det är relativt unga hissar. Och man mestadels det har installerats under det förra decenniet. Alltså det är inte en i behov av någon uppgradering eller modernisering. Men i början av sin livscykel. Precis. Ja. Så vi måste, i Kina måste man förvänta sig 5 till 10 år innan den moderniseringsmarknaden tar fart på riktigt. Mm, mm. No, där, om vi återgår till de här marginalerna nu då, att bästa marginalen fanns i Kina, men nu pressas ju marginalerna av andra orsaker också. Komponentsbrist, logistik, inflation, löneinflation. Mm, mm. Hur kan Kone hantera det här? Okej, okay, Kone har inte riktigt pratat om komponentbrist utan bara komponentinflation och materialinflation. Okej, okay, det mest viktiga materialet det är ju rostfritt stål, varmvalsastål och koppar. Och till exempel under just det första kvartalet priset på stål har varit cirka 50% högre än det var i fjol och på kopparpriset 26% högre. Alltså hur man kan kompensera det. Okej, Kone har ju sina egna prishöjningar men det är inte så många procent. Man har rum att agera där. Och sen förstås en effektivitetsförbättringsprogram är på gång. Man kan nå kanske några procent besparingar där också. Men inte som i stort sett, det här är inte tillräckliga att kompensera den inflationen man har där i leveranskedjan. Så pressade marginaler framöver. Precis. Kone har ju hänvisat till att det skulle vara lite bättre under det. Eller någonstans avlastning under det andra hälften av det här året. Men inte än. Och vi får se. Vi får se. Ja, precis. Det där, nu har vi fokuserat väldigt mycket på negativa saker eller risker i businessen. Men samtidigt så faktum kvarstår ju en businessmodell som liksom tuffar på av sig själv. Mm. Och i och med de här serviceavtalen, sen är det ändå en megatrend. Folk ska bo någonstans, vi har urbanisering, äldre befolkning, alla ska åka hiss och så vidare. Att på lång sikt så finns det ju ändå drivkrafter. Eller ja. Hur ser du det? Du har rätt. Alltså det finns ju vissa megatrender just där. Urbanisering, åldrande befolkning och alltså stigande levnadsstandard och så vidare. Men i stort sett, jag tycker att hissmarknaden, vi förutspår att den globala hissmarknaden kommer att växa mellan 3-4% under det kommande året. Man borde hitta ett nytt Kina. Ja, någonstans. Man kan ju prata till exempel om Indien, men den indiska hissmarknaden det är cirka 10% av den kinesiska hissmarknaden. Alltså det bara räcker inte till för den här kompenseringen. Och man bör ju, eller investerarna bör ju anpassa sig till det tankesättet att Kones tillväxt, resultattillväxt, utsikterna är inte längre så bra som det brukade vara 5-7 år sedan. Nå, vad är det här nya Kina då? Skulle det kunna finnas något sånt? Hur är det på den här digitaliseringssidan till exempel? Ska man där kunna nå? Det är svårt att säga. Alla de stora hissbolagen, just Kone och Kotis och Schindler har sina egna applikationer. Kone har sedan 2007. Det finns Otis One och Schindler Ahead. Men det är svårt att poängtera om det finns några avgörande skillnader mellan dessa applikationer. Alltså hur viktiga de är i konkurrensen, det är svårt att se. Förstås, vad jag
tror att Kone kommer att göra i framtiden. Det brukar ju förvärva serviceföretag runt om i världen. Mm. Och också, jag tycker att de borde ha en lite större andel i det. Det marknaden, Kina servicemarknaden växer, men det är fortfarande ganska liten. Mm. Det tycker jag är tre pelare. Kone kan ju stå när det gäller deras tillväxtutsikter. Mm. Om man tar en titt på värderingen. Kone har ju historiskt varit en framgångssaga och den här tillväxten i Kina har gjort sitt. Mm. Man kan säga så att Kone har gått som tåget och man har stått på perrongen och tittat. Oj, dyrt, dyrt, dyrt. Kvalitet som kostar. Men nu har ju kursen kommit ner 25% precis nu, som övriga marknaden också. Mm. Men det där, hur man än har tittat på det historiskt, så värderingsmultiplar eller i jämförelse med konkurrenter eller i absoluta tal, så har det alltid varit dyrt. Men hur ser du på kursen nu? Jag tycker att det är väl motiverat att Kone har haft ganska högra värderingsmultiplar. Just att det businessen är ju mycket, mycket stabil. Det har vuxit kraftigt. Kones lönsamhet har varit mycket bra och det här är en urstark balansräkning. Alltså Kone har en mycket låg riskprofil. Och som sagt, 5-7 år sen var det också resultat eller vinst, tillväxtutsikterna var ju betydligt bättre än de är nu. Just det, och det kommer sig från Kina och hur den marknaden där har mer eller mindre avstannat. Mm. Så du tycker det är motiverat, det har varit motiverat historiskt och det är motiverat i nuläget? Den är inte så bra motiverat än det brukade vara. Mm. Just att man borde ju hitta det Kina och det är svårt att det där, eller Kone-aktien, det där hela story har mer eller mindre baserat på den Kina-historien. Och det bara funkar inte längre, tyvärr. Mm. Så om vi ska sammanfatta, stabilt, stark balans, låg risk, men vi behöver ett nytt Kina. Jag tycker det är bara bra satt. Okej. Okay.